Ja, god kväll och tack för presentationen och tack för inbjudan hit till Telo att komma och tala om ett sådant här tema som har hunnit bli ganska kärt för mig under de här några åren som jag har redan forskat det här temat som är ganska intressant. Jag kanske själv lämpar som person mig ganska bra om att tala om det här temat, för jag har lite fötterna i båda språkgrupperna. Någon kan förvåna sig lite eller undra över det att jag har, som man kanske hör på mitt uttal, mitt modersmål är svenska, men trots det har jag ett väldigt finspråkigt namn. Och jag kommer från en släkt där en gren har bytt språk. Och det är kanske ett budskap som jag vill ha med från den här presentationen, att det finns ganska många släktled i Finland för vilka det har gått på det här viset. Att man antingen har bytt språk från svenska till finska eller från finska till svenska, så att vi ser de här fenomenen åt båda hållen. Det är inte så att alla som talar svenska i dagens Finland representerar avkomma till vikingar eller andra nordbor som har flyttat in här för 1000 år sedan, ungefär lite längre också sedan, utan det har skett en väldigt stor social och kulturell process som har skapat det vad som är Finlands svenskhet idag. Nog om detta, rubriken var lite provokativ, det är bara därför för att lite väcka intresse. I verkligheten så finns det nog ett ganska tydligt svar på den här frågan i rubriken, att är det en myt eller verklighet att det finns en hälsofördel att vara svenskspråkig, men det vill jag inte besvara de här genast under de första raderna, utan jag återkommer till det mot slutsatsen. Ni kan kanske själva också dra vissa slutsatser om det vad jag presenterar här. Men om man går så där med en litet forskaröga först på det här själva temat, och jag antar nu att jag har tid ungefär till 18:35, så jag försöker lämna någon minut för någon eventuell fråga, men då så, med forskarlupp på sig, så är ju första problemet att hur ska man identifiera den här gruppen som man är intresserad av att forska i, och här kommer redan första problemet. Därför att i befolkningsbokföringen, vi har en väldigt bra befolkningsbokföring, och om någon föds i Finland eller flyttar in någonstans annanstans ifrån, så blir man tilldelat ett modersmål, ett första språk så att säga. Och på det viset kan vi naturligtvis identifiera de svenskatalande inom befolkningen. Problemet är bara det att svenskan inte förblir det nödvändigtvis det starka språket genom livet. Man kan födas till en svenskspråkig ort och sen flytta under sitt vuxna liv till en finskspråkig ort, och då blir finskan egentligen dominerande språket. Eller så som det gick för min farfar någon gång i tiderna i Viborg. Eller sen kan man växa upp på en svenskspråkig ort och flytta in till en finskspråkig ort, och då blir finskan igen det dominerande språket senare. Så att det är inte så lätt att få tag egentligen på det här fenomenet finlandssvenskhet som sådant. Vi har nog lyckats greppa det ganska bra i en pågående kohortstudie, men om den har jag inte just nu något riktigt färska resultat, men till det lite senare. Men hur som helst, så det hur man är registrerad behöver inte ännu berätta det vilket är dominerande språk senare i livet. Och det kanske är det som sist och slutligen mest berättar om den här kulturella tillhörigheten. Men om vi tittar in på befolkningsstatistik och då enligt registrerat modersmål, så är ungefär i dagens läge, det här är de mest färska uppgifterna som jag har fått tag på, år 2016, mot slutet av år 2016, var 5,3% av vår befolkning till sin börd helt svenskspråkiga. Och det har skett under många år en sån här långsamt sjunkande, eller förekommer en långsamt sjunkande trend, men trots det kan man säga att antalet hushåll där man använder svenska i Finland har inte minskat under de här åren, utan kanske hållit snarare konstant. Och det hänger ihop med det att andelen tvåspråkiga familjer och hushåll har samtidigt ökat. Så att egentligen hushåll, och de här tvåspråkiga hushållen ofta vill att barnen får med sig som vekost båda språken, inte bara finska utan också svenska, och behåller sin också lite dubbla identitet. Så att svenskan är inte egentligen som kulturellt fenomen håller inte på att försvinna från Finland på något sätt. Och sen om man talar om finlandssvenska, så kommer man lätt på sådana här, man kunde säga lite parodiska kanske uttryck, som att svenskatalande är bättre folk och pappa betalar, och ni vet nog alla det här.
Så det där i ett historiskt perspektiv är det här ju sant lite. Inte helt sant. Det har alltid funnits liksom svenska talande i det här landet som har tillhört liksom arbetarklassen, lägre samhällsklasser. Men trots det, man kan säga om vi går 150 år tillbaka i tiden, så var svenska egentligen det språk på vilket liksom all administration och mycket av undervisning, särskilt universitetsundervisning, skedde. Och småningom har då finskan kommit fram naturligtvis mer och mer. Och det intressanta är det att också då under den så kallade ryska tiden, så var ungefär 100 år, jag alltid mån om att poängtera att Finland egentligen aldrig var en del av Ryssland, utan vi var alltid en autonom del av tsardömet Ryssland, vilket jag vill att också den nu förtida politiska ledningen i Ryssland kommer ihåg. Men det är en helt en annan sak. Men det där, hur som helst, under också den här så kallade ryska tiden, så var svenska det dominerande språket i Finland. Och om jag tittar på en, jag har tittat på en sån gammal befolkningsstatistik från Åbo stad till exempel, så som sitt modersmål angav i början av senaste sekel ungefär 20% lite under som sitt modersmål svenska, så att från den tiden har en kraftig reducering ägt rum. Och redan så som professor och sedermera akademiker Erik Allart och aktuarie Christian Starkren i början av 80-talet skrev, så kan man säga att i en bok om finlandssvenskhet, så kan man säga att finlandssvenskhet faktiskt är mera ett socialt och kulturellt fenomen än ett etniskt fenomen. Alltså alla de som talar svenska i dagens läge är inte på något sätt avkomma till invandrare från nordiska länder för ungefär 1000-1500 år sedan, utan det har skett en väldigt lång och mångfacetterad förvandling under alla dessa år. En liten koll bara, hörs min röst ungefär bra nu, att det inte behöver förbättras. Ja, tack. Här är en karta. Det här är någonting som alla nog vet var ungefär de svenskspråkiga bor i Finland. Ju mörkare färg, desto mera, desto högre andel svenskspråkiga. Och det visste vi att det finns på västkusten, i sydvästra Finland, sydvästra skärgården och sydkusten. Men det som kanske är intressant och som man kan påminna eller nämna som ett kuriosum är att vi faktiskt hade Finland de mest svenskspråkiga kommunerna i hela världen. Därför att närmast sånt som har en statistisk signifikans och dess praktiska kliniska signifikans är svårt att uttala sig om. Jaha. Ja, det brukar vara det vanliga att i något skede får tekniken huvudrollen. Och det där, jag kanske gick för långt från mikrofonerna. Så då om vi kommer ihåg de här parollerna som jag då nämnde här i början
sagan att svensktalande bättre folk och pappa betalar, så det var kanske lite sant för en överklass då för ungefär 100 år sedan, men har nu för tiden mycket liten relevans. Det finns mycket liten skillnad mellan i socioekonomisk status mera mellan våra språkgrupper. Så att om man tittar på det riktigt noggrant så kan man se att andelen högre tjänstemän är något högre bland de svenskspråkiga, och sen andelen av dem, eller man kunde säga den materiella egendom som de har, är något högre än bland finspråkiga. Annars finns det statistiskt sett inga skillnader mer mellan befolkningsgrupperna. Men det oaktat så kan det materiella fördelen som någon har funnits kan återspegla sig lite i dagens också befolkningshälsa. Det kan jag lite kommentera ännu senare. Sen har man redan i början av 90-talet tittat på med hjälp av genetiska studier. Det var närmast då frågan om studier som relaterade sig till blodgruppsmarkörer, och där kunde man konstatera i den här först citerade studien att det inte fanns någon nämnvärda skillnad mellan språkgrupperna gällande genetisk sammansättning. Det här passar bra ihop med det vad jag liksom sa tidigare om den här kulturella och sociala processen enligt vilken liksom det här fenomenet finlandssvenskhet har uppkommit. Och sen det andra, professor Juha Kere har med sin grupp tittat på det här också, inte nu enligt befolkningsgrupp, men de har gjort en mycket ambitiös studie om den finska befolkningen och kunna konstatera att det finns, att vår befolkning består av, i huvudsak av två olika grenar. Det är liksom den som har vandrat hit in den östra och norra delen, och så närmast då finnar och ugrar. Och där det nu för tiden vid sidan om har ännu framkommit att vi sannolikt inte är så väldigt, eller den delen av befolkningen inte är väldigt långt genetiskt från slaviska folk. Det är kanske snarare så att de slaviska folken i något skede har bara bytt språk, men genetiskt har ett ganska nära ursprung till fennoorden. Men därutöver har då till Finland invandrat också från söder och från väst över havet och också via Baltikum landvägen befolkningsgrupper som kommer antingen från dåtida Sverige eller det område som nu representerar Sverige, eller från Baltikum eller från Tyskland, och bildar då en kraftig andel av den befolkning som bor i södra och västra Finland. Så att det finns genetiska skillnader i vår befolkning, men det går inte vackert enligt språkgränserna, och särskilt enligt nuförtida språkgränser. Då går jag till själva temat, och det är liksom då frågan om hälsa, så då måste man ta upp ett så här tungt mått som dödlighet. Och någon kan förvåna sig över det, att jag vet ändå att alla inte nu fackmänniskor som är här på plats, men att man kan fråga sig att hur kan dödligheten gå ner när man ändå tyvärr är tvungen att någon gång avlida. Det här liksom är därför att dödlighet kan karakteriseras som en hastighet med vilken per tidsenhet dödsfall inträffar. Ju färre fall man får per en tidsperiod, desto längre genomsnitt lever människorna som då berörs av den här dödligheten. Och på det viset kan dödligheten faktiskt minska. Och redan på 50-talet fanns det en forskare som hette Mikael Fogstedt, som säkert är på något sätt släkt i Niselik Fogstedt, en känd musiker. Men hur som helst, det har jag inte kollat närmare, men det här var en demograf. Han kollade på dödlighet och kom redan då på 50-talet underfund med att det fanns en betydligt lägre, eller man fann en betydligt lägre dödlighet bland de svenskspråkiga jämförelse med de motsvarande finskspråkiga befolkning. Och sen har jag själv stött på en studie av demograf Väinö Kannisto, som är från ännu längre bakåt i tiden, eller ungefär från den här tiden, men som tittar i tid ännu längre bakåt, nämligen på befolkningen som fanns i östra Karelen och då när det har tillhört det finländska landet, finländska nationen. Och där kunde konstatera att också i östra Karelen, han tittade på kyrkböcker, så kunde han konstatera att de svenskspråkiga hade en något lägre dödlighet än de finskspråkiga. Inte någon markant, inte väldigt hög, men den fanns där. Sen har det här bekräftats då senare av många forskare, till exempel professor Tapani Valkonen, Tuija Martelin från Folkhälsoinstitutet och sen också av Jan Saarela och Fiala Finnes. Och Fiala Finnes räknade sen någon gång ut att
Ungefär den förväntade livslängden för männens del, för de svenskspråkiga männens del, är 2,5 år längre än för de finskspråkiga, och för kvinnorna ungefär 1 år längre. Så att här kan man se en annan detalj som jag vill att ni gärna minns från den här presentationen, och det är den att den här bättre hälsa bland svenskspråkiga jämfört med finskspråkiga berör framför allt män, inte så mycket kvinnor. Det finns samma trender där, men det är inte lika kraftiga. Och vad det beror på, så det har jag inte något svar på just nu. Sen tittar Marko T. Hype från dåtida Folkpensionsanstaltens forskningscentral tillsammans med Juhani Mäki på Folkpensionsanstaltens registeruppgifter om risk för sjuktidspensionering, och kunde där konstatera att det fanns en ungefär 5% lägre risk för att bli i förtid pensionerad om man var svenskspråkig om man jämförde med motsvarande finskspråkig befolkning från precis samma område. Det här är just det som kanske är det kanta i det här. Alltså det är personer, det är frågan om befolkningsgrupper som lever inom samma område och borde unga ändå dela samma livsmiljö. Men trots det fanns det ganska markanta skillnader i den här risken att bli för tidigt pensionerad, som ju alltid sammanhänger med någon typ av sjuklighet. Och sen har jag själv varit med tillsammans med och använt och utnyttjat med professor Johan Erikssons vänliga medverkan, hans data Helsinki Birth Cohort Study, där det finns finskspråkiga och svenskspråkiga mödrar från 20- och 30-talet från dåtida huvudstadsregionen. Och där kunde vi konstatera, om man mätte då risken för blodtryckssjukdom i ett sånt här livscykelsperspektiv, så var risken för de svenskspråkiga att få blodtryckssjukdom under hela livet något lägre än för de finskspråkiga. Och sen finns det opublicerade resultat från Findiane studien från Österbotten, från de svenskspråkiga Österbotten, där finns båda befolkningsgrupperna finns med, där det också har kommit fram att det finns en något lägre risk om man är svenskspråkig att insjukna i typ 2-diabetes än bland de finskspråkiga. Det är hela tiden frågan om väldigt små skillnader, och det vars praktiska kliniska signifikans förblir lite ännu oklar. Men sen om vi går ännu till tredje dimensionen, så det är då upplevd självskattad hälsa. Det är frågan om alltså det att hur man upplever sitt hälsotillstånd. Man tillfrågas då och ska svara med en 5-gradig skala hur man upplever sin hälsa som god, alltså mycket god, god, medelmåttig, dålig. Någon gång ibland så finns det med det här alternativet mycket dålig. Och för att då bara visa att det här faktiskt har någon betydelse, så har jag tagit här ett citat till en tidigare undersökning där man i en litteraturstudie har samlat många kohortstudier, där man vet på basen av dessa resultat att det faktiskt inte det spelar en ganska stor roll hur man upplever sitt tillstånd, därför att det faktiskt förutsäger också livslängd, även om man statistiskt beaktar förekomst av de kända sjukdomar som då finns, så finns det en fördel. Den som känner sig att den mår bättre, så den lever också statistiskt sett statistiskt signifikant längre, och det tycker jag är ganska anmärkningsvärt. Och då har jag varit med i en studie där vi tittar på svenskspråkiga skolbarn, och där angav de att alltså de svenskspråkiga att de mådde något bättre, uppgav något oftare att de var friska jämfört med helt motsvarande finskspråkiga elever från motsvarande regioner. Och det kanske lilla kuriosum här var det att bland de 15-åringar som man ju då tillfrågade också om rökning och alkohol, så trots att de svenskspråkiga då eleverna angav att de rökte mer och använde mer alkohol i berusningssyfte, så trots det upplevde sin hälsa som lite bättre. Så att, är det frågan om en tolkningsfråga eller är det frågan om något verkligt fenomen, är svårt att säga. Jan Saarela och Fjalla Finnes har tittat på samma fenomen, och där fick de inte riktigt samma fynd, men även där så var den rapporterade sjukligheten bland svenskspråkiga något lägre elever. Men som sagt, det är frågan om väldigt små skillnader. Nu går vi ännu snabbt till vissa betydelsefulla livsstilsfaktorer. Här har det samma, jag har varit med själv i den här studien där man har sammanfört från flera årtionden årliga enkätuppgifter av det som dåtida Folkhälsoinstitutet utförde till många tusen personers urval varje år, där man frågar om olika saker gällande hälsa, upplevd hälsa, men också hälsans riskfaktorer. Och en väldigt viktig riskfaktor
som vem som helst egentligen nu för tiden känner till, är då daglig rökning. Här har vi de gröna kurvorna är de finspråkiga, de gredelina, de svenskspråkiga. Här på till vänster har vi männen, till höger har vi kvinnorna. Jag ber om ursäkt att jag inte har kunnat översätta det här, det var omöjligt, för att det här är direkt från en publikation där jag mer slipper att manipulera den här texten. Men jag är övertygad om att alla kan förstå den. Och här jämförs då ännu regionerna så att den sträckade linjen representerar sydvästra Finland och Österbotten. Och den reta linjen då östra Nyland. Och som ni ser, särskilt för männens del, så genom tiderna andelen män som har rökt har varit enligt dessa enkätuppgifter lägre bland de svenskspråkiga än de finskspråkiga. Och det har pågått under flera årtionden. Om man tittar på kvinnor ser man att överlag är då rökning till all lycka för kvinnornas del lägre. Men där finns motsvarande skillnad, men det är inte mer lika markant mellan språkgrupperna, som, vilket passar jättebra in i övriga resultat som vi har. Sen om man tittar på alkoholkonsumtion som är en annan väldigt viktig självvald indikator och riskfaktor för hälsa, så kan man se att för männens del här igen har vi motsvarande symboler som i tidigare figurer, så det är något högre andel på den gröna sidan som anger att av männen att de har druckit under senaste veckan minst 8 doser alkohol, och av kvinnorna, fast det är då betydligt lägre andel, så finns man, ser man att det finns samma relativa skillnad. Men det här gäller inte alla livsområden. Om vi sen tittar på konsumtion av fettfri eller ettansmjölk som en slags indikator på medvetenhet av näringens hälsosamhet, så där ser vi att de här skillnaderna inte är så väldigt kraftiga mera för de här samma åren för de här befolkningsgrupperna eller mellan dessa befolkningsgrupper. Och att där till och med kunde man säga att den finskspråkiga befolkningen här är mer medveten om riskerna med djurfett och han konsumerar mer, särskilt på den kvinnliga sidan, av ettans och fettfri mjölk än de svenskspråkiga. Då kommer jag till mina slutsatser. Och det är då den som man kanske själva har kunnat dra slutsats av redan på basen av det jag har sagt. Jag säger att det är inte någon myt. Finlandssvenskarna är något friskare än den motsvarande finsktalande befolkningen. Eller om vi vill kalla den för finlandssvenska och svenskatalande befolkningen. Men detta gäller då framförallt kanske blott män. Vilka är då tänkbara förklaringar? Först och främst regionala faktorer som man lätt glömmer bort. Ni så kommer ihåg kartan som jag visade. De svenskspråkiga bor på västkusten och sydkusten, sydvästra delen. Det är där överlag där befolkningen överhuvudtaget mår bättre. Också den finskspråkiga befolkningen. Om vi jämför landets västra och södra delar med östra och norra delar, så kan vi se att det är en hälsofördel att bo i Åbo jämförelse med till exempel att bo i Kainuu. Utan att på något sätt vilja annars det där säga något negativt om någon annan ort. Sen finns det de här livsstilsrelaterade faktorerna som jag då har visat lite av, som kan ju då relatera till en viss kultur som man kan anta vara hälsofrämjande och som kan då relatera till en högre andel eller ett bättre fungerande socialt kapital i form av då bättre fungerande sociala relationer, och det som ju Marco T. Hyppet också mycket spekulerar på i tiderna. Men jag tror inte att det är enda förklaringen. Som sagt, jag tror överhuvudtaget att det inte finns en enda förklaring, utan det finns många faktorer som man påverkar i samma riktning och fått fram de här förändringarna. Sen har vi lite att göra med genundersökningar ännu. Jag har faktiskt intressanta samarbetsprojekt på gång, men om dem inte nu så hemskt mycket mer än att vi ska försöka titta i vissa material riktigt systematiskt på enligt befolkningsgrupp hittar vi faktiskt, alltså det språk som man använder, hittar vi faktiskt systematiska genetiska skillnader. Och sen det här med historiska perspektivet. Det var tidigare när man tillhörde då den här något privilegierade befolkningsandelen, så kan det ha haft en effekt som via i princip epigenetiska mekanismer kan ha en viss inverkan från decennier bakåt framåt i tiden, även till dagens generation, men i sig behöver inte den här så kallade teorin om tidig programmering av sjukdom, som innebär till och med då i tillväxten under livmodertiden, så det behöver inte kunna förklara egentligen dagens skillnader väldigt väl.
Så att det här är min sista bild. Det var jag vill säga att det är många bäckar små som då får fram den här effekten. Och jag vill inte forska i det här därför att jag på något sätt vill lyfta fram finlandssvenskarna. Att här ser ni ett präktigt folkslag som mår jättebra och är billig för sin nation. Utan det är ju så att vi söker desperat, kunde man säga nästan, efter nya sätt att idka hälsofrämjande. Det är inte mer en fråga om kunskap. Alla vet vi egentligen vad vi borde göra för vår hälsa. Men det är bara så att vi inte alltid orkar göra det och inte är så motiverade för det. Det att man går då djupare in i den här finlandssvenska kulturen kan berätta och ge åt oss riktlinjer om det att hur vi kunde lära oss att tala om hälsa utan att tala om hälsa. Och på det viset egentligen få människor att bli lite mer intresserade av att ta hand om sig själv, köta om sig själv och med det egentligen få dem själva att idka sin hälsofrämjande aktion. Så att jag tackar för mig och här är min e-postadress för eventuella kontakttagande senare att jag svarar gärna på eventuella frågor. Tack så mycket. Tack så väldigt mycket. Intressant att har vi frågorna i publik. Använd gärna det här, vad heter det nu? Coop. Så här bara. Tack för en intressant föreläsning. Jag har sysslat med statistik ganska mycket som du vet. Mig stör det att man så mycket betonar hur länge människor lever. För det är ju inte huvudsaken hur länge man lever, det är huvudsaken är hur bra man mår under den tid man lever. Finns det bland forskarna något intresse för att undersöka den här sidan? Istället för att bara undersöka förväntad livslängd 87 år, oj vad fint. Eller förväntad livslängd 92 år, oj vad fint. Så istället tycker jag man borde koncentrera sig mera på hur människor mår under den tid de lever. Ja, tack för frågan, det är en bra, riktigt bra fråga. Jag håller helt med dig. Det är bara det att till exempel de här studierna som refererar till så de har mycket varioisterstudier. Då har man liksom svårt att kombinera det ihop. Men naturligtvis är vi liksom intresserade av quality adjusted life years till exempel. Men jag tror att det finns, och absolut, det där är en mycket bra tanke att utföra en sån typ av studie. Jag tror inte att en sån har gjorts faktiskt mellan befolkningsgrupperna. Men det där, det var jag själv anser att jag tror att det finns också en viss liten korrelation mellan livslängd och livskvalitet. Att om du liksom lever ett miserabelt liv så i något skede avlider du av rent biologiska orsaker. Men om du har liksom en gnista i dig så tror jag att du också har kanske lite större chanser att leva längre. Men det är klart att det är mycket intressant att titta på det från det där perspektivet. Håller helt med. Okej, något annat? Frågorna? Ett fråga. Alltså, jag har sett siffror från Ålandsregionen och om depression och olika psykiatriska sjukdomar. Att de är mycket, mycket lägre jämfört med Finland i allmän. Har du någon förklaring för detta? Eller är det genetiskt? Eller är det något där bakgrund om åländska människor? Problemet med Åland sett ur liksom forskarsynvinkel är att det är jättesvårt att hitta en bra kontrollgrupp. När du tittar på ålänningar så de lever på en liten holme och har det materiellt välställt och ganska, tror jag, välfungerande sociala nätverk. Men det är kanske lite sådär så att det värms liksom lite inombords, men kanske det är lite svårare att komma dit utifrån in också om man är finlandssvensk. Men det där, det svåra för en forskare är att hitta en bra kontrollgrupp. Men vem ska du jämföra ålänningar med salobor som det finns ungefär lika många av? Därför att det där, de bor sedan i en totalt annorlunda miljö, så det är jättesvårt att hitta liksom den här samma konstellationen att man bor inom en ö, har en väldigt liksom egen inåt sig, kanske lite vänd ö, och socialt ändå varm kultur. Mm. Någon tänker man på att kanske det skulle vara skäl att jämföra med till exempel Island, som är ändå 10 gånger, det finns 10 gånger mer befolkning där än på Åland. Men där i själva verket har man precis samma resultat. De mår också ganska bra, utom då när den där ekonomiska depressionen hög riktigt hårt tag på Island. Men annars så tycks det också må ganska bra där, så att det finns kanske en viss hälsofrämjande effekt av det här. Okej, intressant. Okej, tack så väldigt mycket. Vi går vidare.